nu ska det handla om älgar, eller en specifik liten söt älg. Ja, precis. För några år sedan så träffade vi Leif Lind som tog hand om älgen Olivia som då hade blivit frånstött från sin mamma. Och nu har en ny älgkalv flyttat in i villan som Leif har blivit mamma till. Ja, men exakt. Vi ska börja titta på en liten hund- och älgpromenad. En gång om dagen då försöker vi vara ute och gå lite i skogen med hundarna båda två och lilla extra idag som kommer här springande. Ja, det är så kul att gå i skogen. Jajamän. Ja, men det är bra att han får integreras lite grann. Det är ju egentligen så här det ska vara för honom. Och det kommer ju bli skog där han kommer ut i älghängarna sen. Men inte kanske den här kvantiteten av skog. Men det är jättebra att han får lära sig att han får vara med här nu idag. Nu går det fel stig där, gubben. Vi ska gå den här vägen. Kom här, kom här. Vi går här. Kom, kom, kom. Skynda, kom. Kom, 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 kom. Vilken gullig. Så gulligt. Och så liksom studsade fram lite grann. Nu verkar inte inkallningen funka riktigt här. Men vi tror att X-Ray ändå lyssnar lite grann. Men nu har vi Leif med oss i alla fall. God morgon, Leif. Vilken söt kock det blev. Ja, visst. Han är häftig. Han är fantastisk. Otroligt gullig. Var är han nu då? Man hade velat se han i bild. Ja, du ska få se. Jag vrider lite runt här, ska du få se. Titta vad han ligger där. Nej, men kolla, där ligger han och gosar. Men det är ju som en hund, han ligger helt raklång och sover lite. Är det sovmorgon? Ja, han har sovmorgon nu och jag ska... Så kanske han reser sig lite grann. Han har precis fått lite mjölk kanske, så att det är därför. Det är matkoma, man, det förstår man ju. Lite utslagen. Nej, men där. Titta! Han har fått balkom. Även så söt som man smäller av. Men du Leif, hur funkar det att ha en älg inneboende? Alltså det funkar bra. Det, har man haft småbarn så är det ingen skillnad. Är det så? Jag har 4 barn och nu börjar de bli vuxna. Så nu blir man liksom småbarnsförälder på nytt. Men den här, han käkar var tredje timme dygnet runt. Men nu har han blivit drygt 4 veckor, så i natt har han faktiskt sovit 6 timmar i sträck, så det är rekord. Oh, ja, vad skönt för dig med, förstår jag. Men du, hur kommer det sig att du har X-Ray hemma hos dig då? Vad är historien för honom? Det är liksom en lång historia kort så. Hans mamma fick en kalv och jag trodde det bara var den, för hon fick en dödfödd förra året, så att hon var väldigt mån om den här kalven. Jag åker hem efter att ha filmat den här födseln och den finns med på YouTube också. Fantastiskt att kunna filma en hel födsel. Men i alla fall så åker jag hem, tar en fika, kommer tillbaks. Då har hon fött en till, men den är bara hälften så stor. Och det är den här lilla X-ray som ligger här. Okej, så hon har fått tusan i den. Så att, vad gör man? Jag var ju bara att ta en på fyrhjulingen och åka hem. Och försöka få den vid liv. Och det har du lyckats väl med. Så otroligt fin. Men vad kommer hända sen då med X-ray? Du tar hand om honom nu, han ska växa och bli stor. Sen då? Ja, bli stor. Han har ett litet häng utanför huset så han får lära sig några timmar per dag att vara där ute i vanliga luften och som sagt, jag går med honom varje dag. Men sen till hösten, då ska han integreras ihop med de andra älgarna ute i älgparken och det kan bli tufft för det var så för Olivia. Det tog många veckor. Det är ungefär som att skola in barn på dagis. De är lite små på honom i början. Ja, vi håller alla tummar att det kommer gå fint. Tack snälla för att vi fick störa så här i morgonmyset. Jättegulligt. Tack så mycket Leif och X-Ray. Ja, men så sött va? Gulligt. Ja, va? Så